Tjena allesammans, Danny här och denna gången tillbaka med Han Games på Breeze Island. Eller så var Games, det är egentligen det man kallar det, men jag blir så jävla van med Han Games, men det spelar inte så mål. Så är jag, nu är jag redo. Jag har tagit och laddat upp en video. Kan vara bero på också att i skola brukar göra fotboll och så vidare. Precis, inte haft lust än, orkar jag göra, men nu så tvingar jag mig själv att göra trots allt. Så, let's go. Okej, bra, ingen där. Då får jag den här kyssa för mig själv antagligen. Åh, jag fick bootsen där fan. Åh nej! Va? De där rootsen tog aldrig. Den där där borta. Men jag skiter det. Då får jag den här då antagligen. Antar jag. Åh nej, vem är det som cheatar? Ish. Okej, han cheater, eller hur nådde han mig om jag får fråga? Ett såhär, nej. Jag får ta den här utan att någon stör mig nu. Vad drog han? Han får inte ha dragit upp. Det får han inte, men... Alltså jag vet inte, det där slaget när jag gick upp där. Det var ingen som var nära mig, eller var det? Skit i det. Ta på oss armen. Nice. Mycket mat nu också. Det skadar inte. Ingen bakom oss. Får vi den här för oss själv? Vad händer med det? Han öppnar kistor. Den här grabben. Jag hoppas inte att den här... Åh, fan. Du kommer inte undan. Okej, du. Jag bryr mig inte hur mycket damage jag tar. Jag måste döda dig. Det var bra. Antar jag. Nice. Fick en kill också, en iron. Antar att han var den som tog allting. Och då lite riskabelt att tappa ner sådär. Och döda honom. Jag skulle kunna ut ett smart iväg, men jag brydde mig till bara död på honom och överraska honom. För där, jag kommer som värsta överraskningshoppet där. Bara uppifrån, BAM! Som var till. Det här är sitt namn. Han kan ha bättre saker med, det är inte alls omöjligt. Han är helt nöjd. Han har skin. Jag sa det, ser ni. Jag trodde han hade. Pestamancer. Kom igen nu. Fan, har han sett mig? Ytterlig. Spring bara jävla gris. Inga grisar får leva. Speciellt inte till Superpig. Skojar pig. Han bara ska move mitt allt. Den grabben. Oh shit. Inte. Vad fan gör jag? Tacka. Oh! Alltså jag väntar, jag är ganska så trött. Det känns som det är små laggar. Men det är inte kul. Vad är vi har ett iron sword också. Vänta, jag vet vad man ska göra för att fixa lagget. Stopp. Jag har en server igång. Ja, just nu är det också för att jag håller på att bygga lite olika saker. Nej, det här får duga. Jag bryr mig inte så mycket mer. Och dock så kan jag bli pokad och sånt mitt i allt. Så jag är osäker. Jag har bara stängt av ljudet så, men... Ja. Han har fina saker till mig. Du har inte köpt mig. Hur blev du inte träffad av elden? Wow. Så ni, det var galet. Han var inte träffad av elden när jag satt där mitt på han. Jävlar, det där var nära på att dö. Skadar inte lite den där grabben heller. Jag behöver faktiskt hjälmen. Nice. Jag bor redan, så det där var inte fishing rod. Det kan vara bra att ha. Lägg in dem där. De där är bara ett halvt, så de är lika bra som alla andra. Kolla där bakom oss. Kompass. Vänta, kolla runt oss. Ingen där. Det är pilar. 4 extra pilar är inte alls dåligt. Jag fick alla stick, så ja. Okej, okay, let's go. 9 kvar. Så, någon känner igen? Nej. Mazu? Avi. Fan.
Han är inlett i tyvärr och inte han där uppe säkert heller. Så jag funderar, vem går man för? Och den här är väl buggad, har han inte? Jo, lite små tråkigt när man kör teamet, den där buggad. But let's go. Hade jag en fisk? Ja. Yeah. Så jag skulle kunna göra en guldhjälm också. Men vad fan. Vi väntar med det. Det är typ bara en halv enorm mer. En halv tror jag. Jag är inte säker. För jag har inte värst bra armor. Jag dör hur enkelt som helst just nu. Jag är ganska skadlig. Oh, en jebel. Och sen det snabbt. Okej, nice. Vi fick han ganska enkelt. Och nu har vi två diamonds. Kom igen, fejla. Nej, fan. Ja, ta upp de sakerna. Du kommer inte komma undan mig. Jag behöver, nej, han har inget speciellt för mig egentligen. Åh, oh, äckligt. Så fast man i wines. Ej. Kom igen. Nice. Ja, ganska enkel. Ohoho, vill du bråka? Kan man ta så? Nice. Slänger bort lite sånt här skit. Okej, jag vet inte vad det är. Pilar. Hon styr. Och där vill jag inte heller att för många ska få. Så vi slänger bort benen. Där. Uppe tar luft. Fan, tiden snitt att någon kommer att snika i tog dem där. Snicka bitch. Oj, det där kan. Kanske inte bäst att säga sådär. Förlåt. Ja, nice. Vi kan ta även sär nu också. Ta på oss den där. Blopp. Sen de där, tack. Nu drar vi. See you tomorrow. En till, så i deathmatch. Jäklar, vilken snabb omgång. Och nu gör vi också en guldhjälm. Så vi ser hur mycket armor den ger mer. Det är som en nylonhjälm också, så det är ingen skillnad på dem. Nu har vi 5 guld. Vi skulle... Nej, det var inte. Så det är en halv armor mer. Så, rensa lite, fixa lite inventory. Kan vi slänga lite, lite saker till mig. Där, typ. Bam. Jag skulle behöva göra mitt diamond sword nu faktiskt. Ganska dumt om jag inte gör det. Men jag skiter i det. Jag vet inte om jag inte behöver den. Något mer. Den. Ja. Aj. Nej, mamma. Jag 4 pilar jag bara. Jag ska göra lite stil faktiskt. Så vi fixar lite inventorium, fixar med maten, gör en flyttestil, fixar lite mer inventorium igen, fixar ett diamond svärd. Sådär, nu är vi redo. Nu är vi klara för finalen till mig. Där borta ser jag en kille, och jävlar han har fin chestplate, alltså men inte jag. Nej, jag behöver bara bättre boots, sen har jag full iron. Alltså, jag måste styrka mig till själva iron. Åh, oh, hej Sean, hello there. Åh, det lagade upp lite där. Natasha, varför säger jag så? Jag ska inte säga som blir Sean, förlåt. Det var inte meningen. Hon skriker inte på mig. Okej, let's go. Där var det en, vi kan ta honom i min deathmatchen. Så vi går bara ta honom, plocka honom. Vilket iron boots, jag... En båt. Nej. Så han försöker komma undan. Oh. Det var mindre kul. Kom nu. Aj. Boja! Ah, skit han. Go! Climb that ladder!
Man pilar 7. Okej, let's go. Du har inte så mycket att göra åt saken. 2 stycken, ingenting. Det här kommer bli jobbig springfight. Hoppas de inte har ätit någon mat på sistone så att de typ dör. Oh, you wanna tussle with a diamond? Oh. Jag ska en diamond shovel. Nej men jag måste ta det snubben, han kommer bara springa runt 10 år. Jag tror att den andra killen inte var så jävla jobbig, bara mamma, mamma, jag kommer dö. Ja men vad fan. Kom igen nu. Vad håller du på med? Ja, kolla bakom dig igen, kolla bakom dig igen, jag jagar inte dig längre. Kom igen, jag hatar såna som dig. Fattar inte det med att jag kan inte vinna den. Inga saker, jag tror att jag kan vinna om jag kan springa runt lite till. Kom igen, kom igen, kom igen. Jag måste äta mitt i vägen. Yes, 1 mat. 2 mat, så kan jag göra unlimited food. Och det kan man göra på vägen också. Så det är inte helt fel med tårta på i finalen. Så man behöver inte alltid lägga ut det, det behöver man inte. Helt klart inte. Oh, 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 oh. Ja, kom igen, ja, bra. Tack, tack. Hej då. Celebrate. Jag måste ju Diamond X. Nej, Diamond Shawl. Kom igen, kom igen, kom igen. Diamond Shawl. Nej, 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 nej. Nej, det har jag inte, det har jag inte. Jag har inte det. Stick, stick, stick. Yes! Wow, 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 wow. Diamond Shawl. Tack för att ni kollade. Lämna en like och en gilla. Och jag kommer nog lägga upp en video imorgon också. Eller något sådär. Så ses en annan gång. Hej då.